till Santorini. Och då vill vi informera om att klockan här har nu blivit alldeles strax 20 minuter i ett. Alltså en timme framåt är det här. Då är det av säkerhetsskäl som vi ber att ni sitter kvar i lugn och ro med säkerhetsbälten fastspända. Låt också era bagage ligga kvar på sin plats och vänta lite grann med att slå på mobiltelefoner också. Tills vi har stannat helt och hållet på våran parkering. Och då släcker våran kapten också symbol med säkerhetsbältet. Era researrangör Apollo och vi här på SAS, vi tackar för att ni har flygit hit idag och vi hoppas att ni ska få en riktigt trevlig semester. När ni öppnar hyllan ovanför, var lite försiktiga då så att inte någonting trillar ut. Och innan ni lämnar flygplanet så ta gärna också en extra titt i stolsvickan framför er och i hyllan ovanför. Så att inte ni glömmer någonting kvar ombord, för det är ju så tråkigt. Tack som sagt för oss och ha så trevligt.